Hej och välkommen till en ny video. Idag blir det en väldigt speciell video för jag tänkte börja med att visa min familj som jag spelar när jag inte spelar in. Alltså när jag inte spelar in YouTube så spelar jag med de här just nu. Här är Agnes, precis. De bor i det här sjuka slottet. Hon är mamma, här är pappa kungen och här är alla deras barn. Utom hon, för det här är framtida drottningen. Hon ska gifta sig med prinsen som är här. Och de bor i det här slottet, men de måste flytta för det här slottet är för litet för de har för många barn och Agnes är gravid nu. Så, jag tänkte att vi skulle bygga ett slott idag. Och jag har gjort det förr, men det blev inte bra. Jag är ingen byggare i Sims egentligen. Det här är väldigt fint, det är från galleriet, men det är för litet helt enkelt. Så, mitt mål med den här bygget, eller det här slottet som jag ska bygga nu, är att inte vara lat. För det är ofta när jag bygger, det är därför det blir fult. Jag ska inte vara lat, jag ska tänka på detaljer. Jag ska göra trädgården fin, utsidan fin. Jag ska tänka verkligen, jag är så dålig på fönster. Placeringar på fönstren. Så det ska jag verkligen tänka på, var planen då. Så, medan vi kollar på den här lilla speedbilden så tänkte jag att vi skulle göra 20 saker du inte visste om mig. Jag har kommit på cirka 20 saker, jag tror det är 20. Kan vara att det är lite mer eller lite mindre än 20. Men, jag skriver ut en lista. Jag är född 1999, vilket betyder att jag är 23 år gammal idag. Inte idag, men idag är jag 23. Inte min födelsedag idag, men jag har blivit 23 år. Jag heter Alice Victoria Märta Margareta. Och det är efter min mormor och min farmor, som heter Margareta och Märta. Och så efter pappas farfar som heter Viktor. Väldigt spännande. Mm-hmm. Jag är född i Trollhättan men växt upp i Sundsvall. På fritiden så spelar jag Sims eller Fortnite eller Hearthstone eller så målar jag. Jag målar lite tavlor. Oftast nu för tiden så målar jag digitalt eftersom att jag har fått en ny Apple Pen. Fått, jag har köpt den själv. Jag älskar Marvel-filmerna. Jag älskar Spider-Man från när jag var liten och när jag blev äldre började jag se på MCU och jag älskar det. Jag älskar det fortfarande. Jag har 6 syskon. Jag har 2 bröder och 4 systrar. Så vi är en stor familj. Alla har samma pappa och jag och 2 av mina systrar har samma mamma. Jag jobbar som servitör och bartender på en jättegullig liten restaurang. Den är jättefin och mysig och bra. Jag tycker om att jobba där. Jag var inte så duktig på spanska lektionerna i skolan, men jag kan prata svenska, engelska och norska flytande. Jag biter på mina naglar. Äckligt. När jag var liten så var mina favoritserier att kolla på Avatar, The Last Airbender och Adventure Time. Jag var helt obsessed. Jag har spelat i Sims sedan jag var 10 år gammal. Och då började jag med Sims 3, som jag fick av min mamma. För att jag sa till henne, mamma kan inte jag få Sims? För då hade jag varit hemma hos en kompis och spelat Sims 2. Och så sa jag, mamma jag får Sims. Så köpte hon Sims 3. För det hade precis kommit ut. 2009 var jag 10 år, ja. När jag var liten ville jag bli författare. Nu vet jag inte längre vad jag vill bli. Vad ska man bli när man blir stor? I don't know. Jag bor i Norge sedan 4 år tillbaka. Så ja, jag bor här på en liten ö utanför Bergen. Det är supermysigt där, det är massa fjäll. Och rätt vid havet. Så det är bra. Jag älskar ostkrokar. Det är det bästa jag vet. Och vet ni vad ostkrokar heter på norska? Det heter ostepopp. Ostepopp? Okej. Okay. Och när jag var yngre var jag helt obsessed med Musse Pigg. Vilket gör att jag har massa såna här. Jag har leksaker. Jag har massa gosedjur. Jag har en meter lång Musse Pigg. Herregud, jag skulle kunna visa det en dag i en video. För det är ganska sjukt faktiskt hur många Musse Pigg-grejer jag kan gräva fram om jag vill. Så det intresset har stannat av lite när jag blev äldre. Men jag har fortfarande alla de där grejerna. Det är helt... Ja, jag fattar inte. Att säga borta bra men hemma bäst passar mig ganska bra. Alltså det är typ mitt motto i livet. Helst hemma, faktiskt. Det mest av allt vill jag vara hemma. Jag vill gärna sända live på YouTube eller TikTok. Bara sända live. Det är någonting som jag typ så här, tycker skulle vara så kul. Men jag vågar inte. Alltså jag får så, då får jag så här scenskräck typ. Helt knasigt. Och den sista som jag kom på är
Att jag vill inte att Sims 5 ska komma ut än. Jag har hört rykten nu om att snart kommer Sims 5, eller snart kommer de säga att Sims 5 kommer ut 2023. Men jag vill typ inte det. Det känns som att nu Sims 4 är typ bra nu. Att jag vill spela det några år till. Ett par i alla fall. Sen kan Sims 5 komma ut. Men ja, jag vet inte. Sims 4 är, det är bra. Alltså grejen såklart, alltså bara när jag byggde det här slottet så var det några buggar och grejer så här. Ja, den ville inte sätta sig där som jag ville, eller den ville inte sådär. Och det är ju buggigt och det är ju inte bra. Och curved walls, alltså jag försökte först göra en paviljong med runda väggar och det gick inte bra. Så då var jag tvungen att göra dem fyrkantiga. Och det är ju så här, okej, whatever. Men samtidigt, okej, det är ju sånt som kunde vara bättre. Och jag fattar det. Och jag fattar att Sims 5 hade kunnat göra det bättre. Men jag är livrädd för att det ska vara multiplayer för det första. Och så är jag livrädd för att vi inte ska ha någon packs igen. Vi kommer inte ha seasons, vi kommer inte ha hundar och husdjur och sånt där. Vi kommer bara ha liksom... Tänk att spela base game Sims 4. Det är typ det som kommer hända. Ja, så jag hoppas att det dröjer lite längre. Okej, det här bygget blev ganska långt. Eller videon blev ganska långt till slut. Och det... är ju, det kan man tycka vad man vill om. Men jag tycker faktiskt det blev ganska bra. Alltså som sagt är jag ingen byggare. Jag bygger inte fina hus, tycker jag. Jag tycker typ aldrig att mina hus blir fina. Och om de blir det så blir inredningen ful. Så i del två av den här så kommer vi börja inreda inne i slottet. Så det längtar jag verkligen till. Jag har försökt att inte använda några custom content, och jag tror att jag ska försöka fortsätta hålla mig till det. Jag vill försöka använda bara det som vi får i spelet. Jag har ju alla expansion packs, så det kan ju inte vara så svårt för mig att hitta grejer och stoppa i rummen. Jag hoppas att det går bra i alla fall. Ja, jag ville ju ha en vallgrav runt huset, men det glömde jag lite bort. Så här är det ingen vallgrav. Ja, just fönster på byggen, eller på hus, eller på slott. Jag är så dålig på att matcha och jag får aldrig till att göra att det liksom sitter fina fönster, eller att det blir för många, eller så blir det för lite, eller så blir det för fula. Men jag tycker typ jag fixade det bra på det huset, det här slottet. Ändå ganska nice. Och ni kommer få se senare att några av fönstren jag använder är egentligen såna här dörrar, eller valv heter det väl. Men jag tänker mig att det här slottet är på en ganska varm plats och att det är så här öppna fönster, och att det är okej för det är väldigt varmt. Så jag tror att det blir bra till slut i alla fall. Det var faktiskt ganska buggigt när jag byggde det här. Det var många sådana saker typ inne i huset sen såg jag efteråt. De här stora ramarna som går runt på en ny våningshöjd. De här, ja ni ser ju. De var typ såhär, någon var inne i huset och typ såhär förstörde till ett rum. Så jag vet inte riktigt. Men jag tror det är de runda väggarna också. För jag har ju inte byggt med runda väggar förut, där första gången. Och jag tror det har lite med det att göra. Ja. Det löser sig nog. Just det, jag glömde berätta att jag bor ju här i Norge och det finns ju en anledning till det. Jag har en norsk sambo som är en kille som heter Preben, som är jättesnäll och gullig. Och vi har också en liten hund tillsammans som heter Stanley. Hon ligger och sover nu. Hon är så söt. Så det är vår lilla familj. Och vi bor här. Och vi köpte en lägenhet för 2 år sedan. Och nu bor vi här. Och jag sitter nu i mitt vardagsrum. Där är hallen. Och där är köket. Och här borta är soffan. Och om man går ut i hallen där och sen in ditåt så kommer man till vårt kontor. Men just nu är det bara massa verktyg där inne så vi kan inte använda det till någonting. Så fort vi har gjort färdigt allt så att vi kan flytta de verktygen en annan plats och de har någon plats att vara, så kan vi flytta datorn in dit. Och det betyder att jag får mitt eget kontor, min egen dator och mina egna målargrejer. Så jag kan måla allt jag vill in i där utan att söla på golvet. Och jag har mitt staffli och mina grejer. Och det kommer bli helt perfekt. Jag kommer ha så fin bakgrund här. Du kommer inte se ett kylskåp när du kollar på min video. Du kommer se något fint. Vi ska fixa något fint. Och alla mina musipig kommer ha en plats att vara också. Det tror jag de ser fram emot, så slipper de ligga i en säck någonstans. Jag har börjat kolla om på The Vampire Diaries. Och det är så sjukt för mig, för jag såg bara fram till typ säsong 6 sist. Och då var jag typ, hur gammal var jag? 15. Och då såg jag nästan allt och så slutade jag.
Och sen dess har de ju faktiskt gjort färdigt hela serien. Men jag vet ju inte hur det slutar, för jag har ju inte sett allt. Så nu är jag på säsong 6 igen. Så jag hoppas att jag ska kunna kolla färdigt. Jag ska göra det senare ikväll. Ta lite ostbågar och Pepsi Max och kolla Vampire Diaries. Jag vet inte, det är ju såhär nostalgi samtidigt som det är typ lite, jag vet inte, mysigt. Och så är jag så himla kär i Damon. Har jag alltid varit och fortfarande skitkär i honom. Och det tänkte jag också på med high school-paketet. Hade det inte varit roligt att göra en high school fast med alla typer, alla olika typer av, vad heter det, cults? Alltså såhär vampyrer, varulvar, aliens, sjöjungfrur, ja, vad mer finns det, häxor. Att så här, och de gick på skolan, typ Monster High, om ni har sett det. Alltså hur kul vore inte det? Och så var det så här, och jag vet inte. Typ så här simklubben där hängde sjöjungfrurna och bakom skolan där var det liksom en park där alla varulvar hängde nära skogen. Och så vampyrerna, de hängde ner i källaren för de ville inte få solljus på sig. Och magikerna var i biblioteket och läste massa magiböcker. Alltså det hade varit så kul att bygga en skola då. Jag som är så duktig på att bygga en så här läskig liten skola, det finns säkert på galleriet. Och så bara göra massa coola häxor, varulvar. Kanske jag ska göra en video när jag gör dem. Massa tonåringar. Alltså en av varje supernatural grej liksom. En vampyr, en varulv, en sjöjungfru, en magiker. Det hade varit så kul tycker jag. Oh my god. Och sen, man kanske... Ni vet när man kan ladda ner en hel sån här värld med olika... Som någon har byggt liksom upp hela världen. Och så är den jättebra och så är den mycket bättre än att bara börja på en ny värld. Så som i Not So Berry har vi ju Little Simsies värld som hon har gjort. Tänk att göra en hel värld med... Eller man kanske börjar med en liksom plats då. Men att göra det är bara massa sådana bor. Massa varulvar, massa vampyrer, massa... Och vampyrer och varulvar har till varandra. Inte i Monster High. Draculaura och... Vad heter hon? Wolf... Någonting. De är kompisar. Och det är ju bra. Claudine heter hon, tror jag. Fett länge sedan jag såg på det här. Jag var också lite för gammal när jag slutade kolla på barnprogram. Jag kommer ihåg att jag och min minsta lilla syster så kollade på det tillsammans medan vår mellersta syster var ute och hängde med de coola kidsen. Jag har en no makeup challenge. Så jag har inte sminkat mig. Alltså jag har sminkat mig 2 gånger. Men jag tror det är 4 veckor nu där jag inte har sminkat mig alls utom 2 gånger. Och jag vet inte när jag ska sluta. För grejen var, jag vill bara känna mig fin utan smink. Och nu tycker jag typ att jag är fin. Det tycker jag inte förut. Så det var egentligen bra. Jag tror jag ska sluta. Jag tror jag ska börja sminka mig snart igen. Men det är typ inte svårt. Nu måste jag ta av mig det senare när jag går och lägger mig i. Och så måste jag använda min tid på morgonen. När jag egentligen kunde kolla på Vampire Diaries och dricka kaffe. Jag måste sitta där och sminka mig. Så jag vet faktiskt inte. Kanske jag bara ska göra det på special occasions. Men jag tycker ändå typ att jag borde göra det när jag spelar in YouTube. Men jag kan inte för att jag har en challenge. Så... Kanske i nästa video att jag har smink på mig. Vi får se. Och jag börjar platta mitt hår lite oftare. Jag har ju egentligen lockigt hår. Men det är så mycket jobb att hålla koll på mina lockar. Och göra, alltså hålla koll på så att de är fina. För att jag vaknar och så står det alla vägar och så är det inte ens fint. Mm. Och det kan ju bli coolt om man fixar med det. Men det pallar man ju inte alltid. Känns det som. Okej, nu ser ni fönstren som är öppna. Och jag tänker mig, som den där balkongen och de balkongerna där på sidan, det är liksom att man kan gå ut. Så det är som en dörr också. Men så är det ju bara fönster där på sidan också, så man kan kolla ut. Och så kommer frisk luft in för att det är så varmt. Och så tänker jag mig att det är ett gammalt slott. Men, alltså jag vet inte, för att det känns ju som att man vill ha lite modernheter inne i det. Men kanske att det är jättegammalt och att de har gjort det fint efteråt. Om ni fattar. Att sen de har köpt, eller fått, eller ärvt, eller whatever, slottet från gammalt av. Alltså det är jättegammalt slott, men de har fixat till det lite så att det är modernt. Så om de vill ha en bubbelbad så kan de få det också. Men ja, det är lite roligare att låtsas som att det är lite förr i tiden. Typ den där familjen jag visade i början. Alltså, det är ju bara jag som spelar med dem så jag kan göra vad jag vill. Men att de blir typ bortgifta, jättehemskt.
men också spännande. För att då blir de antingen kära i dem de blir bortgifta till, eller så vill de inte gifta sig och säger såhär, mamma jag kommer aldrig. Och så blir mamman sur och så kommer de måste gifta sig ändå, eller så rymmer de med sin one true love. Alltså sådär, drama, drama, drama. Jag vill bara ha drama. Och jag vill att det ska vara en story liksom. Alltid när jag spelar. Det svåraste tror jag kommer att vara att fylla det här slottet, för det är ganska stort. Men jag tror att hela andra och kanske till och med tredje våningen kommer vara många sovrum. Det är det som saknas i det här slottet som de bor i nu. De behöver många sovrum för att drottningen hon bara får massa bebisar hela tiden. Och så har vi ju folk som jobbar hos dem som tar hand om bebisarna. Och så har vi ju de som ska gifta sig med, eller hon, tjejen som ska gifta sig med kronprinsen och snart blir drottning. Hon bor hos oss nu. Och hennes föräldrar kanske vill komma på besök, vem vet. Och då måste vi ha extra rum till dem. Och när de får bebisar och hans syskon fortfarande bor kvar. Alltså när kronprinsen har blivit kung och hans syskon fortfarande bor i slottet, så behöver de få bebisar. Men han behöver också låta sina syskon bo kvar tills de gifter sig själva då. Så ja, jag vet inte, det här kanske inte är så intressant. Jag tycker slottet blev fint till slut. Jag byggde en bro över vattnet på baksidan. Och ja, det kommer vatten på baksidan. Och jag blev inte så väldigt nöjd med den bron. Men jag ska kolla lite senare vad som hände med det där. För det kan hända att jag tar bort den och gör något annat. Eller bara skiter i det. Men det blir bara så dumt om man inte kan komma ut från baksidan av slottet, känns det som. För att jag vill ändå att man ska kunna gå från vad det nu blir där inne, kanske ett kök eller någonting, och kunna gå ut. Annars känns det inte så värt. Men ja, vi får se. Och den här lilla boxen jag byggde på baksidan är, först tänkte jag att det skulle vara de som arbetade på slottet bodde där. Men den var ju allt för liten och bara ful, så jag tog bort den till slut. Men ja, jag undrar. Och jag har varit så trött de senaste dagarna. Jag bara sovit. Jag har sovit. Jag vaknade 8 på söndag. Och så gick jag och la mig 2 på dagen. För jag tänkte att jag behövde bara en liten nap. Och så sov jag till 7. Så då vaknade jag 7. Och bara, ah, okej. Och så somnade jag igen 12 den kvällen. Och så vaknade jag inte förrän 12 dagen efter. Alltså vad är det som händer? Och så idag tvingade jag mig upp 9. Och så är jag bara trött. Jättetrött är jag. Vad ska man göra? Ja, vad ska man göra? Imorgon börjar jag jobba igen. Så jobbar jag onsdag, torsdag, fredag. Och sen har jag ledigt lördag, söndag. Jag jobbar varannan helg eftersom att jag jobbar i restaurang och bar. Och då kommer det folk och dricker hos oss och käkar mat sent på lördag och fredag kvällar. Så vi stänger 2:30 om natten. Och så är jag hemma 3, oftast 3:30. För vi städar, vaskar toaletterna och gör fint i lokalen. Och sen så går vi hem och sover. Och det gjorde jag nu på lördag. Så är det säkert därför jag är lite trött då. Och vaken så sed. Jag har aldrig vaken så sed. Jag är riktigt gammal tant. Ja, den här bron som jag håller på med hela tiden, varje dag. Jag håller på sjukt länge med den där bron faktiskt. Men jag hoppas att det blir bra till slut. Jag ska kolla lite hur det funkar. Om den ens funkar, om folk kan gå på den. Annars är det inte ens vits vi har den. Det hade varit gulligt om den var lite så här rund. Lite böjd. Eller om det var någon mer detaljer på den. Men jag fick inte till någonting annat. I del 2 av den här videon kommer vi inreda insidan och fixa lite grann. Så jag hoppas att ni ser fram emot det. Om det är någonting ni ens vill se. I don't know. Vad tycker ni om byggvideos egentligen? Från någon som egentligen inte kan bygga. Men ni får fortsätta kolla på den här videon utan mig. Så säger jag tack för idag. Så snackas vi i nästa video. Nu kommer lite musik. Hej då. Tonight's up.
About the time.